Vi befinner oss just nu mellan Nora och Lindesberg, här vid sjön Uskens södra strand. För här hittar vi nämligen Siggebohyttans bergsmansgård, en av de mest storslagna från Bergslagens storhetstid. Här i Bergslagen har järnhantering och bergsbruk alltid varit några av de viktigaste näringarna. För här fanns nämligen allt. Vi har stora skogar, järnmalm i bergen och stora vattendrag. Och vi kan även idag se spår av både hyttruiner och gamla hyttor. Det var Anders Olsson som lät bygga den här gården i slutet av 1700-talet. Och i början av 1800 stod den färdig. Knappt 20 år senare så tar hans son Anders Andersson över gården, bara 17 år gammal. Och det är han och hans familj som man får följa nu när man besöker gården. Siggebohyttan är en berättelse om en familj, ledd av en familjefar och bergsman som lyckades väl under sin tid genom väl förvaltat arv. Men även hårt arbete och stor kunskap om att hantera och förvalta naturresurser. Nu står vi vid mangårdsbyggnaden, ett gammalt ord som betyder huvudbyggnad eller bostadshus. Och det här huset är nästan 40 meter långt och består av 14 rum och 3 kök. Längs med hela huset ser vi en loftgång som går längs med hela yttersidan. Det sägs att loftgången är en av de längsta i Sverige. Och det är väldigt ovanligt att se det på en sån här typ av byggnad. Oftast kan man se det på en loftbod, men inte på ett bostadshus på det här sättet. Huset är gjort av timmer, rödmålat och vi ser ett fint stort torvtak. På taket ser vi även kronprydda skorstenar i gjutjärn. De visar på att här bodde en välbärgad bergsman. Gården består också av flera ekonomibyggnader. Och idag är det några av husen som står kvar. Vi har en loftbod, stall och smedja och även en drängstuga som nu är café och butik. Bergsmännen här på Siggebohyttan tillhörde kategorin välbeställda. De ägde många gruvandelar i de stora gruvorna och hade mycket jordbruksmark. Både Anders Olsson och sonen Anders Andersson köpte under sin tid upp mycket av marken här i området och kom till slut att äga nästan hela byn. Familjen har bott här på platsen i många generationer och det har gått i arv från far till son. Anders Olssons far, Olof Persson, tyckte att det här var ett skrytbygge och gillade inte alls sonens idéer om att bygga så här stort hus. Titta bara på alla fönster. Olof Persson levde under 1700-talet, en tid då bondesamhället präglade både hans liv och ideal. En tid då man bodde och arbetade på samma plats och där man tillverkade mycket av sina saker själv. Anders Olsson däremot kom att symbolisera den nya tiden när det inte bara behov utan begär också fick ta plats. Det man ska komma ihåg under den här perioden i slutet på 1700-talet och början av 1800-talet är att mycket förändras i samhället. Vi börjar se ett konsumtionssamhälle byggas fram och det blir ännu tydligare när Anders Andersson sen tar över gården i mitten av 1800-talet. Anders Andersson dör 1870 och i och med det kan man säga att Siggebohyttans storhetstid är över. Industrialiseringen kommer in i Sverige under slutet av 1800-talet och i och med det går det sämre för bergsmännen. Deras arbete blir mer hantverksmässigt och inte alls lika lönsamt. 1910 förvärvas gården av föreningen Örebro länsmuseum. De restaurerar gården och det blir ett hembygdsmuseum. Idag är det Örebro länsmuseum som driver gården och vi håller uppe för besökare sommartid.